Välkommen tillbaka. Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Hej mina vänner! I den här videon ska vi tillsammans gå igenom de viktigaste frågorna som brukar ställas till en person som är ny i Sverige, samt exempel på bra svar som kan hjälpa dig att kommunicera med större självförtroende i vardagliga situationer. Jag önskar er en lärorik och trevlig tidsstund. Hej och välkommen Sara! Det är verkligen trevligt att träffa dig. Kan du börja med att berätta lite mer om dig själv? Tack så mycket Adam. Det är trevligt att vara här. Jag heter Sara och jag kommer från Egypten. Jag flyttade till Sverige tillsammans med min man och våra 2 barn. Vi har bott här i ungefär 2 månader nu, så allt känns fortfarande ganska nytt. I hemlandet arbetade jag som administratör på ett företag och jag hoppas att jag, när jag lär mig språket bättre, kan fortsätta i samma yrke. Jag är en person som tycker om att lära mig nya saker och jag försöker se den här flytten som en möjlighet att växa och börja om på ett tryggt sätt. Jag förstår. Hur var själva resan till Sverige? Resan var både lång och känslosam. Vi behövde packa mer hela vårt liv på kort tid, säga hej då till familj och vänner och samtidigt försöka tänka positivt om framtiden. Flyget gick bra, men när vi landade kände jag hur verkligt allt blev. Vi kom till ett land där vi inte kände någon och där språket var helt nytt. De första dagarna var svåra, allt från att hitta rätt buss till att förstå skyltar och system. Men jag minns också hur imponerad jag blev över lugnet och ordningen här. Det gjorde att jag kände mig trygg ganska snabbt. Vad var det som överraskade dig mest när du kom hit? Det första som överraskade mig var tystnaden. I mitt hemland är det oftast livligt och höglut, men här i Sverige är det tyst till och med på stora platser. Jag märkte också hur mycket svenskar värdesätter integritet och personligt utrymme. Det var lite ovant i början, men nu tycker jag faktiskt om det. Jag gillar också hur grönt allt är, även i städerna. Naturen finns överallt och människor tar långa promenader, något som jag också har börjat göra. Hur har det gått med att hitta boende? Vi bor nu i en liten 2:a i en förort och även om den inte är så stor så trivs vi. Det var svårt att förstå hur bostadssystemet fungerar i Sverige. Kötider, kontrakt, regler. Men vi fick hjälp av kommunen och hittade till slut något som passade oss. Området är lugnt, grannarna är vänliga och det finns skolor, lekplatser och mataffärer nära. Det tog lite tid att förstå tvättstugan, sophanteringen och portkoderna. Men nu går allt mycket lättare. Barnen har också börjat trivas och leka i parken med andra barn. Läser du svenska nu? Ja, jag går på SFI och jag tycker om det väldigt mycket. Läraren förklarar på ett tydligt sätt och klassen är full av människor från olika länder, vilket gör lektionerna spännande. Det är inte alltid lätt. Grammatiken är utmanande och uttalet tar tid, men jag försöker att inte stressa. Jag övar hemma genom att läsa korta texter, se enkla svenska videor och lyssna på poddar. Jag har börjat prata mer med mina grannar och försöker använda svenska även om jag inte är perfekt. Varje dag lär jag mig något nytt och det känns bra. Vad tycker du är allra svårast med svenskan? Uttalet är verkligen svårt. Vissa ljud finns inte i mitt modersmål och jag måste verkligen träna för att få dem rätt. Ordföljden i meningar är också komplicerad i början, särskilt när det gäller bisatser. Men det som kanske är svårast är att våga prata. Man är rädd att göra fel, men jag försöker påminna mig själv om att fel är en del av processen.
När jag pratar med svenskar märker jag att de är tålmodiga och uppskattar försöket, även om språket inte är perfekt. Har du börjat tänka på att söka jobb? Ja, men jag vill fokusera på språket först. Jag vet att det är svårt att få ett jobb utan bra svenska. Särskilt i mitt yrke. Men jag har börjat skriva ett svenskt CV, lärt mig om personligt brev och försökt förstå hur rekryteringsprocessen fungerar här. I framtiden vill jag gärna jobba inom administration eller kundservice. Jag är också öppen för att studera vidare eller gå en yrkesutbildning om det behövs. Jag drömmer om att få ett stabilt jobb där jag kan utvecklas. Vad ser du framför dig om 5 år? Om 5 år hoppas jag att vi har ett större hem, att mina barn talar flytande svenska och känner sig helt hemma i skolan. Jag hoppas också att jag arbetar på ett jobb som jag trivs med och att jag pratar svenska utan att behöva tänka hela tiden. Jag vill också resa mer inom Sverige, upptäcka naturen, lära mig traditioner och helt enkelt leva ett lugnt och stabilt liv här. Hur upplever du kulturen här? Svensk kultur är väldigt intressant, men annorlunda. Människor är artiga, men de tar tid att öppna sig. Jag märkte att man inte spontant besöker någon utan att säga till först. Fikat är också något jag älskar. Att ta en paus, dricka kaffe och prata en stund känns väldigt mysigt. Jag försöker också förstå högtider som midsommar och Lucia och jag ser fram emot att uppleva dem på riktigt. Hur går det i vardagslivet? Det går bättre och bättre. Jag har lärt mig hur man åker kollektivt, hur man handlar mat, hur skolorna fungerar och hur man bokar olika tjänster online. Det är mycket att tänka på, men svenskarna är ofta hjälpsamma när man frågar. Vädret är en utmaning, särskilt mörkret på vintern. Men jag försöker gå ut varje dag för att få lite ljus och hålla mig aktiv. Har du lärt känna nya människor? Ja, lite grann. Jag har några vänner från SFI och jag pratar ibland med mina grannar. Jag märkte att man behöver ta initiativ själv för att lära känna människor här. Svenskar är vänliga, men de är inte alltid de första som börjar prata. Men när man väl lär känna dem är de varma och omtänksamma. Jag hoppas att mitt sociala nätverk växer med tiden. Vad skulle du ge för råd till någon som precis kommit till Sverige? Mitt största råd är att ha tålamod. Allt känns svårt i början. Språket, kulturen, systemen. Men det blir lättare. Man måste våga prata svenska, även om det känns läskigt. Och man ska inte vara rädd för att be om hjälp. Försök också att delta i aktiviteter. Prata med människor och gå ut även när vädret är kallt. Ju mer man engagerar sig, desto snabbare känner man sig hemma. Tack för att du delade din resa med oss, Sara. Tack själv, Adam. Det känns fint att få berätta och jag hoppas att andra som lyssnar kan känna igen sig och få lite motivation.